coming all the way. Christmas, just like the ones I used to know, where the treetops glisten and children listen to hear sleigh bells in the snow. Dreaming of a white Christmas, with every Christmas card I write. May your days be merry and bright, and may all your Christmases be white. Lite solo. Drömmen om en jul hemma där Vintergatan slår sin bro över tysta skogar och röda lugar i snön vid en frusen pool. Jag drömmer om en jul hemma, i alla fönster brinner ljus, vitt och pyntat det är varje hus. Ja, jag längtar till en granskogsljus. Ja, jag längtar till en granskogsljus. Tja, tja, tja. Det gjorde den och nu är vi igång. Det är fantastiskt. Hej ni som är här. Det känns som att jag... Det här tycker jag är roligt när man tittar på tv-program på tv. Och så släpper de in någon sån här gästartist och säger åh hej, vad roligt att se dig, det var länge sedan. Och så, man vet att de har suttit i logen och pratat i 3 timmar innan och repeterat. Och så låtsas de som att det är första gången de ses. Så att, roligt att ni är här, räcker att jag säger. Vi har redan hälsat på er. Det här är några av mina ukulele-elever som ni ser runt omkring mig. För jag håller ju lite kurser i det här fantastiska instrumentet ukulele som jag också använder under tiden jag gör mina julkalenderavsnitt. Eller ljudkalender som det är några av mina följare som valt att kalla den. Vilket jag tycker är väldigt roligt. Och vi ska spela lite julmusik för er där hemma så att ni får chans att lyssna. Och jag tänkte att jag ska logga in och kolla så att allting fungerar och att alla är med. Det är ingen som har protesterat och sagt att det inte fungerar, så vi hoppas väl att det funkar. Vad tänkte jag mer sagt? Jo, men vi har druckit lite glögg och det hoppas jag att ni sitter hemma och myser med. Vi äter lite pepparkakor. Vi har nafsat på första lussebullen. Och vi kommer göra, eller jag kommer göra det här om en vecka igen. Så jag tänkte jag ska fira varje adventssöndag med att befinna mig på lite livesändning. Och nästa vecka blir det lite Lucia-musik. För då är det väl Lucia om jag inte har räknat fel i kalendern. Så ska jag svepa in med ett vitt lakan och Lucia-krona. Så ska jag stå och säga, nej, jag kanske inte ska överdriva denna gången. Som jag annars gör. Alltid. Jämt. Annars. Vi ska fortsätta. Vi ska ta en lite snabbare jullåt, också på engelska. Det blir Rocking Around the Christmas Tree som nästa melodi. Skönt att man tänker så här. Hur går den nu då? Det är den, ja. Bra. Så jag vet vilken låt jag ska spela. 1, 2, 3, 4!
Rocking around the Christmas tree at the Christmas party hop. It's the so hard way you can see every crowd will try to stop. Rocking around the Christmas tree, let the Christmas spirit free. Later we'll have some pumpkin pie and we do some caroling. You will get a sentimental feeling when you hear a voice singing, let's be jolly, so deck the halls with boughs of holly. Rocking around the Christmas tree, have a happy holiday. Everyone's dancing merrily in that new old-fashioned way. You will get a sentimental feeling when you hear voices singing, let's be jolly, deck the halls with boughs of holly. Rocking around the Christmas tree, have a happy holiday. Everyone's dancing merrily in that new old-fashioned way. 'Cause everyone's dancing merrily in that new old-fashioned way. Så där ja, nu är vi igång på riktigt. Det är roligt när det händer saker som inte de där hemma ser, som när pepparkaksburken välter mitt under låten. Ställde den på högtalaren, tyckte jag var briljant fram till keyboardets bas drar igång. Måste skaka den ut. Så nu är det pepparkakor och lussebullar i en salig blandning här. Tur att det inte var julmustflaskan, säger vi då. Det hade varit mer spännande. Nu ska vi se, det är 24 stycken än så länge som är med där hemma och tittar. Vad trevligt. Och jag tänker att jag nu ska visa ett litet klipp för er där hemma. Jag gör ju lite imitationer. Och förra veckan så var det ju Björn Ranli, min kompis, som önskade god jul. Och denna veckan tänker jag att det är dags för min kumpan Sten-Åke Cederhök att få önska er alla en riktigt trevlig andra advent. Vi skulle ju haft med. Synd att vi inte har med Björn Ranli i varje avsnitt. Han vill testa ljudet förut. Har du dåligt samvete då? Vi kör. Hebbe lille, nu ska Fossan läsa en liten juledikt här. När andra ljuset brinner är snart Lucia här. Hon bjuder oss på kaffe och bud om julen bär. Jag god jul ifrån Albert och Herbert. Om man har inte roliga man gör på sig. Så, hur bara kommer ihåg att stänga av den här gången också. Ha. Jag tänker också så här, det känns kanske lite oförskämt, men det är ju inte så där jättefett i dessa tider för någon som jobbar med underhållning. Vi får ju inte spela så där mycket som vi vill, tyvärr. Så att ungefär som att vi sitter väldigt glest här utbefolkat, tänkte jag sagt. Men så jag har gjort så här. Längst ner i bildskärmen, jag tror att det blir på er högra sida, så ligger mitt lilla Swish-nummer. Så vill man bidra på något sätt som tack för att jag dels gör den här livesändningen, men även för julkalendern som jag gör varje dag under december, så får ni gärna skicka ett bidrag på Swish. Dela gärna den här sändningen också nu när ni sitter och tittar. Tryck på dela-knappen så att era vänner får se att ni gör detta och att de också kan logga in och vara med. Och om de gör det så ska de få lyssna till Nu är det jul igen. Lite polska ska det bli nu. Nu tar vi fram ukulelen. Här var det grån, här var det grån. Nej, det var inte den, det var en annan. Typ samma låt. Nu har ju ni bara en vers framför er. Ska vi ta den? Ska vi ta Anders Persson också? Alla ljus som brinner, hoppsesan. Ja, men ni kan den också. Eller vad, då kör vi den också. Nu är det jul igen, och nu är det jul igen, och julen bara väl till påska. Nu är det jul igen, och nu är det jul igen, och julen bara väl till påska. Det var inte sant, och det var inte sant, för däremellan kommer fasta. Det var inte sant, och det var inte sant, för däremellan kommer fasta. Anders Petters stuga står i ljusa låga, alla ljus som brinner, hoppsan. Anders Petters stuga står i ljusa låga, alla ljusen brinner, hoppsan. Hej och hoppsan i galoppsan, alla ljusen brinner, hoppsan. Hej och hoppsan i galoppsan, alla ljusen brinner, hoppsan. Och nu är det jul igen,
igen och nu är det jul igen och julen bara väntar påska. Nu är det jul igen och nu är det jul igen och julen bara väntar påska. Det var inte sant och det var inte sant för däremellan kommer fasta. Och det var inte sant och det var inte sant för däremellan kommer fasta. Vi klarar det. Vi kommer igenom den i alla fall. Så ja. Ska vi hoppa den som står på samma sida? Vi har ju förberett med lite papper och sånt här så att alla ska veta vad de ska göra. Ska vi spela nu tändas? Rickard nickar lite försiktigt där. Rickard, vi spelar nu tändas. Då gör vi det. Ska vi se här. Då ska vi bara, då får jag preppa lite grann. Ja, vi kör nu tändas och tar fram det pappret igen. Det är en sån här lugn, slö sak. Släpkomp kallar vi väl det, va? Nog släpkompet. För alla er där hemma, nu blir det Nu tändas 1000 julljus. Eller som den heter i Varberg, Nu tändas 1000 julljus. Nu tändas 1000 julljus på jordens mörka. Tusen, tusen stråla upp på himlens djup och grund. Och över stad och land i kväll och julens glada bud. Att född är här där, vad heter det? Kyrkorgel. Ja. Det blir inte alls så dumt. Ha. Ska mer. Ni får säga till om det är något roligt vi ska prata om. Säga till vad ni vill berätta, vad ni vill förmedla. Ja, jag kanske inte prata med dem, men om dem. Men jag vet inte. Ja. Vi ska ta en nästa melodi i alla fall. Ska bli en... den är ju inte så ny, den är från 70-talet någon gång, va? Vår julskinka har rymt, tänker jag att vi ska ta och framföra. Får man kalla det ändå för en hyfsat ny julåt? Om man jämför med traddarna liksom. Allting är ju relativt, eller hur? Sitter ungdomar och skrattar. Ja, det är ju så. Det är ju försnack och mellansnack och eftersnack och introsnack. Åh, vi har kvar jul... Det känns inte riktigt kyrkorgel den här låten. Mer dragspel. Du Werner, köpte du ingen julskinka Werner? Det är ju den. Ja. Men vi kör den från start. Vi skiter i introsnacket helt enkelt. Du är med. Det är julen här. Alla tomtarna myser. Men vår lilla gris med sin form har hon lyser. Ack vad evel sköt och tåda så söt och sylta och pastejer. Och korv och paj är bara blaj, men grisen nåt för sig. Vår julskicka och rum och släkten kommer om en timma. Vår julskicka
bara försvinna. Har ingen rätt på lilla kotlet med rumpan blank och fett. Vår julskinka och rum, det tycker vi är krym. Våran gris han drog, ja har ni hört, en sån fulen. Men han trodde nog på ett liv efter julen. Ja visst han sa goodbye och stack till Hawaii tillsammans med Miss Piggy. Ja fläsket brann så han försvann. En mansgris det var han. Vår jul skicka och rum, och släkten kommer om en timma. Vår jul skicka och rum, hur kan en gris bara försvinna. Ja nu ger vi upp, för utan hans kropp är grisfesten en flopp. Vår julskinka och rum, det tycker vi är grym. Ja, vår julskinka och rum, och släkten kommer om en timma. Vår julskinka och rum, hur kan en gris bara försvinna. Har ingen sett vår lilla kotlett med rumpan blank och fett. Vår julskinka och rum, det tycker vi är grym. Ja då, vår julskinka och rum, nu kan det snart, och släkten kommer om en timma. Vår julskinka och rum, hur kan en gris bara försvinna. Nu ser vi upp, för utan hans kropp så blir grisfesten en flopp. Vår julskinka och rum, det tycker vi är grymt. Vilken låt, ja, kan man lugnt säga. Ja. Werner och Werner, Sven Melander. Och, ja. Och vi loggar in här igen och kollar om det tillkommit några nya kommentarer, tänker jag. Vi går in och kika och se hur det ser ut. Har ni varit in och kollat? Vi kan ju faktiskt gå in och kolla live och se hur det ser ut det här. Ni ska spela, ja. Ja, då är det ju dumt att gå in och kolla samtidigt. Det som är jobbigt är också att när du lyssnar på det live så blir det ju med fördröjning. Så att då kommer du höra det jag... Nu, vi spelar fortfarande Werner och Werner där. Tycker vi är grymt. Ja. Nu ligger det lite efter här. Det här är ju fantastiskt roligt. Jag kan titta på mig själv samtidigt som jag ser vad ni gör. Hur som haver så ska vi spela vidare. I ett avsnitt under veckan här så valde jag ju att spela lite Kurt Olsson och Siw Malmkvist. De spelade ju aldrig tillsammans. Men Kurt Olsson tog ju Siw Malmkvist låtar och spelade dem. Bland annat hade jag med den låten med den fantastiskt korta fina titeln Till den person som tillgrep en väska i grönt i Köln på Centralen igår. Fler låtar borde ha sådana titlar, tycker jag. Det är fantastiskt roligt. Och jag tänker att vi ska fortsätta med en liten jullåt som också Siw Malmkvist har gjort och Kurt Olsson och Damorkestern, inte tillsammans utan bara för sig, eller framförallt då Kurt Olsson och Damorkestern. Mössens julafton, tänker jag att vi ska spela nu. Vad förvånade ni blev. För den låg inte i listan, eller hur? Det är roligt när man säger, åh, ska vi spela den låten? Det visste vi inte om. Vad trevligt. Ja, men jag tror det. Jag kan vara ju helt ute och cykla. Jag tänker, när jag hör denna låten så tänker jag på Kurt Olsson och Damorkestern. Jag tänker på möss. Du tänker på möss? Ja. Det är vissa tänker på mus när man hör den låten, kanske. Ja, det är olika låtar som man får att tänka på mus. I David dur. Så ni som sitter hemma om ni vill vara med och spela så kan ni ju faktiskt få tonart utav mig. Vi ska spela den här i David dur. Eller om man ska vara jämställd i Dagny dur. Doris dur. Dorothea dur. Daniella dur. Hur många versar? Vi kör väl alla? Ja. Och ni har ju bara ackorden på de tre första, eller två första, så att det är bara att kämpa sen resten. Det löser sig. Vi kör lite boogie-woogie-takt i alla fall. Här kommer Mössens julafton. Nej, vi kör inte in på sådana grejer. Det sickar bara. När nätterna blir långa och kölden sätter in, tar mamma mus och samlar hela barnaskaran sin och visar sig på fällan i akt
skrattar efter den, så får vi allesammans fira jul igen. Hejsan hoppsan fallerallera, när julen kommer ska varenda unge vara glad. Hejsan hoppsan fallerallera, när julen kommer ska varenda unge vara glad. Och pappa musen hämtar en bit kol och svärta tak och väggar i sitt lilla musehål. För det är ut i källaren, mössen sitter vind. Där städar barna skrymserna med svansen sin. Hejsan hoppsan fallerallera, när julen kommer ska varenda unge vara glad. Hejsan hoppsan fallerallera, när julen kommer ska varenda unge vara glad. Till slut så kommer kvällen som alla väntar på, och pappa musan letar fram med stövel utanpå. Den har de sen till julgran och pryder den så fint med spindelväv i brunt och blått och grättelin. Hejsan hoppsan fallerallera, när julen kommer ska varenda unge vara glad. Hejsan hoppsan fallerallera, när julen kommer ska varenda unge vara glad. Var unge får till julklapp en liten liten nöt, och den gnider dem med kolapapper så att den blir söt. Ur skafferiet tar dem en fläskbit eller två, och den får allesammans gå och lukta på. Ja hejsan hoppsan fallerallera, när julen kommer ska varenda unge vara glad. Hejsan hoppsan fallerallera, när julen kommer ska varenda unge vara glad. Och gamla mormor mus, hon har också kommit ner, och hennes guldtog gungatakter som hon dansen ser. Men ingen riktig gungstol, för som ni alla vet så sitter hon och gungar på en stor potet. Ja hejsan hoppsan fallerallera, när julen kommer ska varenda unge vara glad. Hejsan hoppsan fallerallera, när julen kommer ska varenda unge vara glad. De hoppar och de dansar och tallar så en stund, tills pappa musar säger nej nu tar vi oss en blund. Och barnen går till sex medans pappan håller vakt, och snart så snarkar allihop i boogie-woogie-takt. Ja hejsan hoppsan fallerallera, när julen kommer ska varenda unge vara glad. Hejsan hoppsan fallerallera, när julen kommer ska varenda unge vara glad. Men gamla mormor gäspar och säger liksom så, att julen den är roliga för alla som är små. Om ingen går i fällan utan akta sig för den, ja då får vi allesammans fira jul igen. Hejsan hoppsan fallerallera, när julen kommer ska varenda unge vara glad. Hejsan hoppsan fallerallera, när julen kommer ska varenda unge vara glad. Jädrar vilket drag! Var det svängde Roger, kände jag för det. Det är samma feeling. Nej, nu åker kavaj idag. Nu ska vi inte ha roligt med den längre. Ah, får ju visa min julslips idag också, tänker jag. En av de senaste i samlingen. Oh. Lite andfådd kände jag. Förra veckan när jag gjorde detta så satt jag så lugnt och fint på Alléteatern alldeles själv med min lilla pepparkostburk och spelade mjuka, fina låtar. Ni kanske tittade. Och så från det till det här, det är en lätt skillnad kan man säga. Men det behöver inte gå i 110 riktigt heller. Vadå, tycker du att jag överdriver? Det ska ju vara lite ös i låtarna. Jag tänkte att jag skulle skänka mig i verserna, men det var bara ljud. Du, det var väldigt roligt att lyssna på er faktiskt, kände jag. Både och så skulle du försöka hitta båda ackorden och sjunga rätt text samtidigt. Det är skönt att vi tog en bra tonart i alla fall, D-dur. Det är den bästa tonarten på ukulele. Nästa låt som vi ska spela, den klinkade jag lite på redan förra veckan. Och jag ska ta den idag igen, bara på ren pinchi. För att det här är den låten som är mest spelad av alla jullåtar någonsin. Så för alla er som är med i Whamagandron, eller vad heter det, så passa på att stänga av nu, för nu kommer Last Christmas. Är det då? Nu kör vi! Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I give it to someone special. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I give it to someone special. Once bitten and twice shy, keep a distance but you still catch my eye. Tell me
me, baby. Do you recognize me? Well, it's been a year and it doesn't surprise me. Happy Christmas. I wrapped it up and sent it with a note saying I love you, I meant it. Now I know what a fool I've been. If you kiss me once, then you fool me again. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I give it to someone special. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I give it to someone special. Let me bring you up. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. Jag orkar inte med den låten. Jag tar den korta versionen då. Ja, jag tar den. Då har vi spelat den i alla fall. Last Christmas. Den kommer nästa vecka igen i Lucia-tåget. Tror jag. Bara för att. Vi sparar den till dess. Då tar jag andra halvan då. Kan inte spela för mycket. Nej, men en klassisk sån ukulele-låt får vi väl ha nu, tänker jag. Sockerbagaren som står där under, lite så jassigt och gott. Mycket ackord på en och samma gång. Även den i David Dur för övrigt. Ja, finns sju med, men låten går i dag. Ja. Sista ackordet i refrängen, Berit. Jag har sagt varje termin. Alltså, du har inte varit med i så många terminer, va? Nej, det är ganska... Ja, man försöker i alla fall, så gott det går. Jag ska också be om ursäkt. Jag fick frågan förra gången jag spelade in varför vi har så fruktansvärt dålig kvalitet på bilden. Det är för att min Mac har fått vätska i sig, så den har lagt av. Därför kör jag på en gammal PC från 1900 frösiel, eller vad heter det? Och då blir det inte bättre kvalitet än så här. Och så ska vi se om vi ser alla... Ända där borta sitter Rickard. Han sitter långt bort som skam. Jag får visa honom lite grann. Åh, vilken försynt vinkning, Karin. Lite försiktiga sådär. Och så ställer jag mig på andra sidan, så vinklar jag kameran åt andra hållet, så får vi se. Där sitter... Det står i vägen. Det är ju jättra dumt. Här var ju väl förberett, känner ni, va? Här sitter Per och Berit där borta på den halva. Kolla, titta. Sitta. Ja, det är fina vinklingar där också. Det är lite som på spåret och i denna buren har vi. Kan jag ta en pepparkaka på vägen också? Titta. Bra. Jag bor pepparkaka. En sockerbakare. Det är bra att det blir långt intro. Hinner jag äta upp pepparkakan? En, två och en, två, intro! En sockerbakare här bor i staden. Han bakar kakor mest hela dagen. Han bakar stora, han bakar små. Han bakar några med socker på. Och i hans fönster hänger ju grönsaker, små hästar, grisar och pepparkakor. Och är du snäller så kan du få, men är du stycker så får du gå. En sockerbagare här bor i staden. Han bakar kakor bäst hela dagen. Han bakar stora, han bakar små. Han bakar några med socker på. Och i hans fönster hänger ju grönsaker, små hästar, grisar och pepparkakor. Och är du snäller så kan du få, men är du stycker så får du gå. Oh, men är du stycker så får du gå. Jo, jag sa just det. Att är du stycker så får du gå.
vad du sa Per om man har bråttom. Men har man väl räknat in en låt som man kör i den takten man räknar in. Det går inte att ändra i efterhand. Man kan öka kan man göra, men det är svårt att sänka. Det känns ju menigt. Alltså sådär. Nu ska jag ta fram det. När jag är ute och spelar på dans och sånt där så spelar jag ofta tillsammans med en kvinna som heter Bittan Boberg. Och hon har ett likadant keyboard som jag har, fast hon har dragspelssättning istället. Så det är dragspelsklaviatur på höger handen och dragspelsbas på vänster. Hon spelar dragspel. Det har varit jävligt dumt att ha det om man inte spelar dragspel. Står det, men jag säger det. Ja, ni fattar poängen. Och då har vi ett komp som vi kallar för pensionärskompet. Och det ska jag använda till nästa låt. Så för er som lyssnar på detta och tänker det här är ett bra komp, då vet man att då är man pensionär. Så här kan man liksom få reda på det utan att man ens... Så att ni, för att hålla er ajour, så gillar ni det här kompet så säg inte det. Jag bara sitter och gillar det tystnad. Så är ni bara tysta pensionärer. Ja. Så att alla i gula västar gillar det här kompet, har jag hört. Kallar det för gula västarna, kompet från och med nu. Fick jag in gula västar också, lite smygreklam. Vill du berätta mer om vad det är för något? Jag går in på nätet och anmäl dig, var med. Jag också. Även yngre människor, ja. Det gäller redan pension också. Ja, så att om man månar om sin pension så ska man gå in på gula västarna. Var går man in någonstans då? Pensionärer i gula västar. Gå med i gruppen. Är vi på Facebook? Yes. Pensionärer i gula västar på Facebook. Gå med i gruppen så kan ni rädda er pension förhoppningsvis. Om det inte är för sent menar jag. Tänker jag ibland. Så ju fler vi är ju mera makt har vi. Sant, det är sant, det är sant. Kände jag få dra min historia om Stefan Löfven och de här gängen. Men jag tänker jag ska inte göra det, utan vi spelar istället lite bjällerklang i pensionärskomp för alla med gula västar. Och även ni som inte har gula västar kan få med också på det här. Ja, vi kör bara rakt upp och ner. Vi skiter in. Ute faller snö i spiltan blacken står och äter lugnt sitt hö när ljudet honom når att selen lyftes ner och framför stöden snart med oss han sedan sig beger iväg med väldig fart. Bjällerklang, bjällerklang, hördes till idag. Flingor som nu virvla om i monte vintersång. Följ oss ut, blacken travar på. I hans spår vår släde går där öga furor står. Vi sitter under fällen och snön omkring oss yr. Och inte förrän till kvällen vid färden emot styr. Bjällerklang, bjällerklang, hör det stingel idag. Flingor som nu virvlar om i munter vintersång. Över bo och by, vi hastigt far och start. Och vilket äventyr, det står som en kaskad av snö som muntet yr. Vi sömmer med oss han sedan sig med ger iväg med väldig fart. Bjällerklang, bjällerklang, hör det stingel i dag. Flingor som nu virvlar om i munter vinterstång. Följ oss ut, blacken travar på. I hans spår på släde går där höga furor står. Vi sitter under fällen och snön omkring oss yr. Och inte för till kvällen vi världen hemåt styr. Bjällerklang, bjällerklang, hör det stingel i dag. Flingor som nu om i munter vintersång. Härligt! Ambition bjällreklang var det där. Kände ni pensionärskompet? Det är alltså sådär. Du känner inte... Det är ju sådär liksom... Det är sådär lätt att stuffa till. When I get older, losing my head. When it takes on. Härligt sånt. Han kysser flickor små
Och gärna två och två. Arvid han är som han är. Ja, ni känner igen koppet, eller hur? Ja. Typiskt stort, bra, pensionärskopp. Fick vi in en låt som inte har och handlar om julen, tänkte jag. Alltså, ja, man kan ju gå och kyssa folk under en mistel på julen. Det kanske var det Arvid gjorde. Är det Siw Malmkvist det också? Fick krutit ihop den säkert. Jag har ju följare runt om hela världen som tittar på min Facebook. Nej, det har jag nog faktiskt. Jag vet i alla fall att jag har ett par eller en familj från Norge som tittar. Och jag fick reda på nu under veckan att jag har några som tittar ifrån Houston. Som inte nu kan åka till Sverige för att fira jul, vilket de alltid gör varje år. Och behöver få så mycket jul de kan, så de följer min julkalender slaviskt. Vilket jag tycker är roligt. Så att jag hoppas att ni tittar på detta också. Och då får ni en liten extra hälsning härifrån mig nu. Ni kanske inte ser det nu. Jag vet inte vad klockan är hos er. 10 på kvällen eller någonting, va? Eller hon kanske 10 på förmiddagen. Hur som haver så får ni en liten extra hälsning här. Men jag har en familj från Norge som jag vet följer mig. Och så frågade jag vad de ville höra för låt. Och då fick jag önskemål om att spela Julen är här. Och då tänker jag att då gör vi det. Vi spelar Julen är här. Klassiska jullåten med Tommy Körberg och Sissel Kyrkjebø. Försök att stava till det efter att ha druckit 2 glas öl. Ska vi förstöra den? Vad står du? Ja, hon sjunger den så vackert, men vänta bara tills ni har hört våra version. Det här blir vackert. Alltså, inte en armhåla kommer att vara torr efter detta. 1, 2, 3, 4. Faller i natten nu, himlarna sänker sig ner över jorden. Och när stjärnan loss händer sitt ljus hos oss, rinner en låga klar i hela jorden. Julen är här och lyser fri på jorden. Glädjen är stor i ett barns klara ögon. Jorden, julen är här. I våra mörka länder, kom, låt oss ta varandras händer. När julen är här. Och jag vill tända en stjärna till den som har frusit bort vid i världen. För den som inte finns hos oss, tänder vi nu en kloss. Rinner en låga klar, kom hit här ära. Julen är här och lyser frid på jorden. Glädjen är stor i ett barns klara ögon. Våra mörka länder, kom, låt oss ta varandras händer. När julen är här. I frängen, 1, 2, 3. Julen är här och lyser fri på jorden. Glädjen är stor i ett barns klara ögon. Våra mörka länder, kom, låt oss ta varandras händer. När julen är här. När julen är här. Det saknas tangenter på keyboardet där borta. Ska ha haft lite högre toner. Den är jättefin! Julen är här, inte riktigt än, men snart i alla fall. Ingen tonårsöjning blev det den. Har vi tonårsöjning i någon låt än så länge? Nej, det kommer ju en brygga på slutet, eller ett stick som jag inte har valt att ha med.
utav olika anledningar som du kan. Det kan jag förklara för dig efteråt sen, Karin. Ja, men titta, det blir ju ganska lagom det här. Jag bara tog lite låta på måfå och tänkte, vi får se hur länge vi har på. Jag räknar med typ 45 minuter. Så det är ju snart genomfört redan för några av er, i alla fall första 45-minuterspelningen på ukulele. Ömmar i handen? Nej. Nej, ni har spelat så mycket nu. Så att ni var... Ja, varenda då. Du är så söt i din lilla luva. Nej, jag bara säger att du är väldigt fin i din lilla luva, Gitta. Du ser lite lurig ut. Tomtegubbe satt en gång i stugan sin på en tuva. Han tyckte dagen var så fasligt lång och han satt och vände på sin luva. Usch han nös och han frös, atchu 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 pusigt. Usch han nös och han frös, verkar tomtegubben hade snuva. Den ska vi inte spela idag heller. Ska jag ta fler låtar vi inte ska spela idag? Nej, vi ska fortsätta med lite Elvis ska det bli nu. Och Blue Christmas tänkte jag. En gång till. Jag ska ha haft någon som gör sånt efter, varje gång efter jag har sagt någonting roligt. Så skulle jag väl ha någon som har såhär. Eller såhär. Om jag någon gång säger något roligt, då kommer du att köra där. Eller såhär. Skulle man ha haft någon som är med liksom jämt när man är ute och så bara. Säger sällan roliga saker, slår de mig nu när jag säger det. Det är mest jag som tycker att det är roligt, tror jag. Ja, men det är skönt att man kan i alla fall roa sig själv, tycker jag. Alltså, där kom den. Han var rolig, Jodland. Det är bra. Ja, det finns mycket dumt man kan göra med sådär. Jag kan ge mig själv en applåd. Så jag är så bra. Så kan man, när man går hemma och känner sig att livet är lite, man är lite nere så kan man bara gå förbi. Så. Jätteskönt. Och sen när man känner att man behöver något skatta och trycka på det. Ja, nej, nu ska jag sluta fåna. Vi skulle spela Blue Christmas. Ja, det ska vi göra. Och vi gör det tillsammans. Allihopa på en och samma gång, eller hur? Ska vi ha ett bra komp då? Lite shuffle blues blir det där. Jajamensan, det ska vi ha. Vad trevligt detta blir. Vi har aldrig haft hur roligt förut. Ska vi ha ett intro? Ja. Det här var intro. Nu åker vi. Förlåt, vi skulle spela. Vad är det vi ska göra? Have a blue Christmas without you. I'm so blue just thinking about you. Decorations of red on a green Christmas tree won't be the same dear if you're not here with me. When those blue snowflakes are falling, and when those blue memories start falling, you'll be doing all right with your Christmas of white. But I'll have a blue, blue, blue Christmas. Oh, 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 you'll be doing all right with your Christmas of white, but I'll have a blue, blue, blue Christmas. You'll be doing all right with your Christmas of white, but I'll have a blue, blue, blue Christmas. Det kom där. Ja, vi bläddrar förbi nästa låt. Vi avslutar med den sista. Så ni kan slänga
a small red package with white snurrs åt sidan. Strings heter det. String är något annat för mig. Kanske har med tid att göra. Då ska vi se. Vi ska ha en sista lite melodi. Har vi sagt allt roligt som vi vill berätta när vi ändå har chansen att göra det inför miljoner tittare där hemma? Jävlar vad jag tar i idag, känner jag. Den högre. Den kan du lägga åt sidan. Snurrs lägger vi åt sidan. Den är bara för snörungar. Nej, jag får sluta trycka på den knappen. Det här är ju barnsligt. Här kan jag läsa en dikt samtidigt och prata till havets brus. Midvinternattens köld behov. Stjärnorna gnistra och limma. Gnistra och simma. Och vad de gjorde. Nu ska vi ska då avsluta det här lilla roliga med att spela. Santa Claus is coming to town. Det är nog den nyaste av de jullåtarna vi har valt ut, tror jag, idag. Om man sitter hemma och känner att man är lite sugen på att dansa så kan man göra det. Den här ska vi spela i lite buggtempo så man kan bugga till den om man skulle vilja det. Håll avstånd bara. Så att sätt pinnar emellan händerna. Så försök att rotera det på något fint sätt. Stort tack för att ni var med idag. Gilla, dela, kommentera. Skriv någon liten hälsning om ni vill. Ni får gärna komma med tips på låtar som ni vill höra i de kommande avsnitten av julkalendern. Nästa avsnitt kommer ju redan imorgon bitti. Och då är det måndag morgon. Och då kan ni säkert räkna ut vilken låt det blir imorgon. Som inleds med textraden. Ja, det är måndag morgon. Men jag ska inte avslöja det nu. Det får ni veta då. Så häng med på julkalendern. Gilla min sida. Tobias Herbertsson, instruktör och underhållare. Stort tack till er som är här i lokalen för att ni kom hit. Ni kommer få ett extra tack när ni går ifrån. Det vill säga att ni ska äta upp pepparkakorna som ligger på golvet. Och dricka upp julmusten som finns i flaskan. Tack för hjälpen, tekniken. Jag nämner dig vid namn. Får jag det? Tack Frida för att du var här. Vi ses igen här, livesändning om en vecka. Då blir det Lucia musik, men vi ses varje dag i julkalendern. Har du en fortsatt härlig söndag och en bra... Det är för fan andra advent, vi har inte tänt ljuset. Vad är detta för något? Här är första ljuset. Tändare. Har du ingen tändare? Nej, jag har slutat röka, så jag har ingen tändare heller. Det här är ju så bra förberett. Jag slängde alla tändare för jag ville inte ha dem i fickan med risk för att jag skulle bli sugen på att göra någonting dumt. Jag har tändst. Har du det? Vilken jackficka? Ja, men det här är ju apviktigt. Vilken jackficka? Nu, jädrar, kolla här. Nu ska vi se. Vi tänder första adventsljuset. Nej, jag ska inte bränna mig, Karin. Jag ska inte prata samtidigt. Blåser jag ut ljuset igen. Så. När första ljuset brinner, då firar vi advent. Och när andra ljuset brinner, då är det en olycka som har hänt. Vad är mitt kling? Det var roligt. Tack. Nu brinner de två adventsljusen. Vi önskar er allihopa en fortsatt trevlig andra advent. Vi har andfådd, känner jag. Better watch out, better not cry, better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. He's making a list and checking it twice. Gotta find out if it's naughty or nice. Santa Claus is coming to town. He sees you when you're sleeping. He knows when you're away. He knows if you've been bad or good. So be good for goodness sake. You better watch out. You better not cry. Better not pout. I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Little tin horns and little toy drums, with Rudy tutus and rammy tum tums. Santa Claus is coming to town. And curly head dolls that cuddle and coo, elephant boats and kitty cows too. Santa Claus is coming.
coming to town. He sees you when you're sleeping. He knows if you're awake. He knows if you've been bad or good. So be good for goodness sake. You better watch out. You better not cry. You better not pout. I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. With a gifts in girl and boy town, we'll have a jubilee. They're gonna build a toy lounge all around the Christmas tree. Well, you better watch out. You better not cry. You better not pout. I'm telling you why. Santa Claus is coming. Santa Claus is coming. Santa Claus is coming. Santa Claus is coming to town. Jag vill också avsluta med att säga, det var någon som skrev, vad synd att jag kom in så här sent. Den här livesändningen ligger kvar en bra stund till. Så att in och fortsätt att vara med. Stort tack för idag. In och se det igen från början om ni vill. Alltså, ja, ni fattar.